Tjenare på er. Nu är det dags för motorvloggen. De som har kollat är jag tacksamma för. Och det är så. Men nu kör vi igång. Vi börjar med det som hände i Tyskland. Formel 1. Och i kvalet så var det Hamilton. När Ferrari gjorde bort sig. Och sen var det Verstappen och sen Bottas. Så tog toppkvalet där. Och i racet sen så gick det ifrån sol och till regn på ett par timmar. Och ja, det kan ju skifta hur som helst. Och sen i racet så gick det ju över till både lite värme och sen regn igen och höll det på så. Så då skiftade ju däck många gånger. Tror jag de som var inne minst var 4 gånger. Men ja, det var många som sladdade i början och hade kontakter där, så då det var det som bröt på grund av det. Och en del körde av, Bottas körde av, Ricardo körde av, Hülkenberg, Leclerc, ja. Men i racet sen, den som vann var ju Verstappen. Så gjorde det riktigt bra. Och Vettel körde ju upp sig från 20:e plats till 2:a plats. Det var ju riktigt bra av Vettel och Ferrari. Men överraskande var ju Kvatt i Toro Rosso som tog en 3:e plats. Gjorde han. Så det var ju väldigt intressant. Har ni inte kollat på så tycker jag att ni kan ju kolla på highlightsen. På deras hemsida finns det lite. Och i Titan RX har ju också varit i helgen. Det var ju bröderna Hansen, 1 och 2, Kevin före Timmy. Så det var ju roligt. De har ju varit där på, ja, var det andra eller tredje gången nu i Titan RX. Och sen var det Andrew Jordan som tog 3:e platsen där från England. Och de körde ju Bulliden Hilma. I Rallex Nordic så var det ju Norges tur på Finnskogbanan var det, ja. Och Oliver Eriksson vann, Robin Larsson 2:a och Jari Kulikoski 3:a. Så Oliver leder ju totalen här för mig och Robin 2:a där, ja. Eller om det är. Jo, jag tror det. Jag är inte helt säker, men någonting sånt där. Och i IndyCar så gick det ju väldigt bra för den ena svensken och sämre för den andra. Och den som vann var ju Dixon. Och den som kom 2:a, det var ju Rosenqvist. Det är väldigt bra vara. Och Eriksson kom ju sist där. Jag vet inte om det hände någonting med honom eller inte. Det har inte. Jag har inte satt någonting på det. Jag har ju bara satt sociala medier då. Och jag har inte sett vad han har skrivit eller något. Men han är säkert vart. Det kanske hände någonting eller något. Och sen så kör vi en F1 sneak peek här nu. Vietnamsbana. För 2020, det finns ju en view på den, på deras samsida, man kan kolla lite på bilder och sånt. Men den ser väldigt intressant. Snabba partier med ja, tekniska med och sånt är det, så det är väldigt roligt. Så vi får se hur F1-förarna kommer klara av den sen. Sen har vi lite rally snart i augusti. Och Mats Utsberg i Virus 2 Pro-klassen kommer inte köra där. För de har inte fått bilen där de vill ha den. Så han har gått ut med och sagt att han inte kommer köra den tävlingen. För deras performance i bilen är inte så bra, tycker han. Och ja, sen har Danny Ricciardo blivit stämd av sin förra manager på 117 miljoner. Det handlar lite om kontrakt och det ena efter andra och sånt.
Men det kan man läsa. För oss svenskar i Aftonbladet finns det. För alla andra, ja, deras hemsida, sociala medier. Sen Formel 1, Drive to Survive, kommer en ny säsong nästa år. Och då är alla teamen med. Den ska bli väldigt intressant att se nu. Jag har sett ettan och den är väldigt bra. Så det kan ni kolla på, tycker jag. Och ja, Petter Solberg kommer att avsluta sin farvälturné i rally. Och inte vilka rally som helst, det är Wales. Kommer han köra i oktober. Och det kommer han bli hans sista på turnén nu då. Så det ser jag fram emot. Plus hans son ska göra sin debut då med. Så det ska bli väldigt intressant att följa den VRC deltävlingen. Så ja, familjen Soberg kommer ju köra. Så den ska ni se, tycker jag. Och sen Jimmy Karlsson i crosskart från Turbo Marisa-trakterna. Han kör ju för Götene nu. Men han har ju säkrat en tredje plats i sprintkuppen. Och det är en deltävling kvar. Så stort grattis, Jimmy. Och hoppas att ja, se vad det slutar i den andra kuppen, svenska kuppen. Och sen hoppas att det går lika bra nästa år, om inte bättre till och med. För jag hoppas på att det blir en första plats i sprintkuppen nu då. Ja, det var ju allt det jag hade för den här gången. Nästa helg, det kommer komma ut lite senare då, nästa gång. För jag kommer flytta, så det kommer vara lite mer flytt och sånt nästa helg. Så det kommer komma ut senare nästa gång. Kommer det göra. Men jag hoppas att ni som har kollat på hela tycker om det. Skriv i kommentarsfältet vad ni tycker. Och ja, börjar inte folk kolla på hela, så kommer det bara att bli 10 styckna motorvloggar. Och sen lägger jag av med de här. Om det inte folk börjar kolla och inte är mer intresserade, man säger. Men ja, jag får tack för den här gången. Glöm inte att prenumerera, ni som kollar på hela. Och skriv vad ni tycker, som sagt. Men ha det så gött så länge, så syns vi nästa gång. Tjup.